God morgon på er. Idag är det den 9 september. Klockan är 8:30. Och vi ska ner och käka frukost nu. Och idag så ska vi byta hotell. För imorgon ska vi på bröllop. Och då ska vi byta hotell till ett som är vid bröllopet. Så att, ja, så det här är ett jättelitet hotell. Så att, ja. Men nu ska vi gå ner och äta frukost. Och jag har bara på mig den här kjolen igen. Och en sån här topp. Jag vet inte.
Nu är vi framme vid det nya hotellet. Idag har vi typ så här åkt, ja ni har ju sett massa nu, buss genom typ Barcelona. Jag kan ställa er här. Vi har åkt buss genom typ, men så här, ja, och stannat lite och typ ätit och ja. Och sen så shoppade jag lite. Jag shoppade 2 grejer på Sephora som jag behövde. Och ja. Nu ska vi bada. Jag ska visa utsikten. Gick inte öppna fönster här, va? Nej. Men vi har jättefin utsikt i alla fall. Alltså det här utsikten är ju... Jag är ju så höjdrädd. Ja, kan vara bra. Vad du? Johanna! Är det ljud på den här? Vi utforskar nya hotellet. Det är jättefint här, Svante. Vi ska käka nu. Jag pratar med min kamera så du inte tror jag pratar med någon annan spöke. Men vi ska i alla fall käka. Oj, mitt hår. Vi ska käka typ nu med Rasmus och våra familj och så. Och det där är min kusin om ni undrar. Så att ja, imorgon är det bröllop och nu ska vi typ käka och gå upp till poolen och sånt. Ska bli mysigt? Ja. Det är lasertrådar. Lasertrådar, okej. Okay.